Potentialen är enorm. Det finns fantastiskt mycket att göra. Det behövs ju inte egentligen någon profetisk ådra för att kunna förstå att förnybar energi, förnybara råvaror, det kommer att stiga i värde framöver. Det är marknaden som gör det, det är politiken som gör det. Så att de lösningar vi får fram idag, de lösningarna som idag kanske inte är jätteekonomiska, imorgon är de ekonomiska och i övermorgon är de superekonomiska. Tycker du att det finns ett klimat för att stödja entreprenörer och småföretagare i tillräcklig grad för att lyckas med det här? Det finns alltid saker man kan göra som kan bli bättre. Men jag tror att det är inte bara stöd som vi behöver, det är också entreprenörer. Vi är duktiga hos oss på att... vi har varit enormt duktiga på att få fram bra lösningar. Sverige är föregångare på väldigt många områden. Inom den här branschen är det väldigt många som har goda idéer, jättebra tekniska lösningar. Vad vi måste attrahera mer av till den här branschen, det är entreprenörskap. För att vi måste bli bättre att föra ut i världen, berätta våra historier, föra fram vårt kunnande. Det är inte alldeles lätt att sälja det här, för vad det handlar om i väldigt stor utsträckning, det är ju olika typer av systemlösningar. Det är inte små prylar vi ska sälja i världen nu, utan det är kunnande, det är erfarenheter, det är know-how. Och det kräver väldigt mycket av marknadsföring och så vidare. Och där tror jag vi behöver arbeta tillsammans för att kunna sälja de här systemen. Det som är självklart för oss när det gäller energisparande, effektiv energianvändning, är inte alls självklart på andra håll. Det är nyheter på många andra håll i världen. Men det är många unga människor som inte hittar jobb och som lämnar norra Sverige. Ja. Var ska vi få tag på alla dessa entreprenörer? Ja, alltså det är det som är det fina med entreprenörer, att inte vi som får tag på dem, utan det är de som får tag på oss. Det är ju entreprenören som skapar saker ur sina idéer, och det vi måste ha naturligtvis, det är att skapa det vi kan göra, som kanske är mindre av entreprenörer än vi borde vara. Det är att vi gör vad vi kan för att skapa arenor, skapa möjligheter, skapa förutsättningar för det här. Och där tycker jag den här konferensen, Framgång genom Cleantech, är väl ett väldigt bra exempel på hur vi kan stimulera, skapa mötesplatser, hjälpa entreprenörer, få fram nya entreprenörer, få folk att tända på idéerna. Det är det som behövs, tror jag.